Nu kommer vi till det sista stora frågan. Nya Nord 12 i Brunnsviken. Unik möjlighet för Nobelcenter. Och här har vi två herrar som är utomordentliga. Och den handlar ju i första hand om varför det här är ett absolut galet projekt på absolut galet ställe. Ett uttryck tyvärr för den typ av arkitektur som våra stora världsberömda arkitekter ägnar sig åt. Man skiter i platsen, det är uttrycket. Rem Koolhaas, mycket känd holländsk arkitekt, har myntat just det uttrycket. Skit i platsen. Nu ska vi tala om en annan sak, och det är inte huvudsaken. Vi ska tala om ett alternativ. Det här centret skulle kunna ligga någon helt annanstans. Vi tycker att vi har en väldigt bra sådan plats, men det är inte det som är huvudsaken. Fortfarande är huvudsaken att det här är fel projekt på den här platsen. Det projekt som vi diskuterar nu, det har började som ett museum. Man letade efter en plats för att ha ett museum på, hade svårt att hitta något. Bengt Göransson gjorde sin utredning, men fortfarande är det en ganska liten byggnad då. Man plockar in den temporärt i Börshuset vid Stortorget. Det projekt som vi nu diskuterar, det har ju däremot vuxit över alla breddar. Och nu ska det bli alltså dels en mötesplats för världsledande forskare, och så ska det bli en turistattraktion av världsklass. Och då blir det något väldigt stort. Nu visar jag er en bild som inte alls är den plats som vi så småningom föreslår att här skulle ett Nobelcenter platsa. Utan det här är Hagastaden som samtidigt planerades. Och när vetenskapssamhället fick höra talas om att här skulle bli en mötesplats för världens främsta forskare, då tänkte de, vad ska vi göra nere på Blasieholmen? Det finns en stiftelse som heter Stiftelsen Vetenskapsstaden. Vid dåtiden så var Per Unckel landshövding och ordförande i den där stiftelsen. Det där huset, det tyckte Per Unckel och många i Stiftelsen Vetenskapsstaden att det var den rätta platsen. Tillika många i akademierna. Sen flyttar vi oss ett steg till framåt, och då kommer vi till den här platsen. Så detta är en del av Nationalstadsparken, Wenner-Gren Center. Sen har ni Brunnsviken här och Stallmästargården. Allt detta är Nationalstadspark, något som de här politikerna glömde bort lite grann när de sa att det är en väldig konkurrens om den här platsen. Här kan vi bygga ålderdomshem och här kan vi ha bostäder och allt möjligt annat. Här ska det byggas enligt den översiktsplan som finns för den här delen av Nationalstadsparken. Här kan man komplettera för utbildning, högre utbildning och för forskning på ett sätt som inte skadar natur- eller kulturvärden som är parkens kännetecken. Nu ska Henrik berätta lite grann om vad den här platsen har. Normalt vill vi inte ha så mycket hus, och i lagen som trädde i kraft innan kungen invigde i Ulriksdal med duvorna värna, vårda och visa, så gick det ju hela parken ut på att man skulle värna det historiska landskapet. Det kom faktiskt en frimärkssamling redan år 96, ett år efter invigningen. Så var det rekreation och hälsa, arkitektur, historiska landskap och biologisk mångfald. Och idag får man lägga till ekosystemtjänster. Det är en väldigt speciell miljö som ett eventuellt Nobelcenter kommer att hamna i. Det här är några av grannarna, Naturhistoriska riksmuseet, Stockholms universitet, Kräftriket Albano, Fysikcenter, Sveriges största samlade akademiska miljö har vi här. Gustav III:s paviljong i Hagaparken. En av de som kommer dela ut Nobelpriset i framtiden kommer inte ha så långt till det här Nobelcentret, kronprinsessa Victoria och prins Daniel. Vi har en unik engelsk park som kan illustreras med ekotemplet Gustav III:s sommarmotsal. Och det finns väldigt många unika miljöer precis in till det här tänkta Nobelcentret som lite mer. Och det är just vid den här platsen, vid Wenner-Gren Center, som det här skulle kunna få sin roll. Och inte så långt från Alfred Nobels gravplats.
varför vill då vi som jobbar med det här offra den här delen av nationalstadsparken till ett Nobelcenter? Ja, alltså, som jag sa, Stockholms stad planerar bostäder och det är äldreboenden och det är en skola. Så det blir ganska packat där. Det blir som vilken annan del av stan som helst. Och det är inte så som nationalstadsparken är tänkt. Så det här kommer vi att strida för, eller emot då. Det finns väldigt många fördelar med den här platsen. Och det ska vi nu få se en film som Marianne Johansson har gjort. Att jag tackar er för att ni kommer. Vi kommer att berätta om kanske det bästa alternativet för ett Nobelcenter. För att här är det inte bra. Det kanske inte fel på ett Nobelcenter, men platsen är fel. Här är det inte bra. Här får det inte vara. Och var kan det bäst vara? En utmärkt plats för Nobelcenter är Norrtull, mitt i vetenskapsstaden. Det är ett naturskönt område vid Brunnsviken i Nationalstadsparken. På den aktuella tomten nära Wenner-Gren Center, en före detta bensinstationstomt som nu är obebyggd, är man fri att utan att skada kulturarvet forma en spännande och framåtblickande arkitektur som skulle kunna bli ett arkitektoniskt mästerverk. Ett framstående besöksmål och ett slagkraftigt varumärke för Nobel. Parkanläggningen runt Nobelcenter ansluter till Bellevues och Hagas parklandskap som Fredrik Magnus Piper anlade på 1700-talet. I det historiska landskapet finns byggnadsminnen från 1600-talet och Nationalstadsparken skyddar såväl natur som kulturarvet. Ja, det är ett sagolikt landskap. Det är bara drömlikt. Så det, vi har det här gröna alldeles inpå oss. Och det betyder enormt mycket för inte minst rekreation. Vi ligger i skärningspunkten mellan universitetet, KTH och Karolinska institutet. Väldigt behändigt till alltså. Så det är många, många fördelar. Vetenskapsakademin har ju sagt att okej då. Vi bråkar inte om det här, men egentligen vill de ju inte vara på Blasieholmen. De säger, det är här ute vi är. En annan fördel är att det är lätt att komma hit med buss och bil. Och en cykelförbindelse planeras från universitetet och från Hagastaden. Utländska besökare tar sig lätt hit från Arlanda. Det här programarbetet som stan genomför visar att det går att göra om Uppsalavägens mynning här in till stan till en vanlig stadsgata. Och då blir ju villkoren otroligt annorlunda för hela det här området. Den flerfiliga infarten till Stockholm som nu går hitom de båda tullhusen kommer att flyttas bortom tullhusen, alltså västerut. Det gör att området runt tomten för Nobelcenter blir större. Och från de frilagda tullhusen blir det möjligt att skapa en vacker entré från Norrmalm till Nobelcenter i samma anda som det engelska parklandskapet runt Haga Brunnsviken. Att vi måste kräva ett omtag här från kommunen trots att planeringen har gått långt. För att göra Norrtull till ännu en missad möjlighet både för Nobelstiftelsen och Stockholms stad är ju otroligt sorgligt om det blir så. För tänk om det är ett Nobelcenter som vi har. Och då har hela Brunnsviken här med vatten. Alltså Haga Brunnsvikens vänner ordnar ju olika event för ljusfest och Haga-dagar och sånt där. Och vi ser hur många människor som kommer den här vägen. Det är en fantastisk pärla som kan få äntligen komma till sin rätt också.
kan ana ett Nobelcenter där borta. Ett Nobelcenter omslutet av grönska. En byggnad mellan det kungliga Bellevue och den kungliga Haga. Ett som ligger i ett institutionsbälte. Ni försöker hitta logik i det här. Och ni får se om det inte är logiskt. Men vi har Riksmuseet, Kungliga Vetenskapsakademin, Kräftriket, Stockholms universitet, Fysikcentrum, Karolinska institutet, Karolinska sjukhuset. Här beslutas Nobelpris. Är det då inte logiskt att man har ett Nobelcenter här? Vi har en fördel nu framför tidigare. Det är nämligen att vi har ett alternativ. Ett mycket attraktivt alternativ. Vi har tidigare inte jobbat med alternativ, men många av er har sagt att vi behöver alternativ. Och nu har vi det bästa alternativet här i Nationalstadsparken, som är ett exklusivt område där man normalt inte får bygga.